hopp. Ja. Ni bromsar av lite för mycket där i slutet. Jag ropar på den. Jag blir så in i hästen som att jag går in och så bara ja. Det här är så enkelt för mig. Ta det på nytt då. Prova igen. Och du ska inte tänka så mycket på den där galoppen för att när du inte gör det så funkar det. Och det är inte något svårt. Lätt för dig, ni säger. Koncentrera dig! Ja, ni pekar upp med fortsätt för det. Fortsätt. Nej. Han börjar bli ihop. Ja, då kommer du igen. Man ska inte prata när man rider. Jättebra hoppa nu. Så bara det här. Ah, okej. Det här två. Ja, Hur är den där banan så? okej. Sådär. Ja, där. Håll takten. Japp. Där, superbra. Där. Superbra nu. Aj, aktiv där. Och så är mitt slacka. Där. Super. Och titta ni kommer runt där. Jo, jag vet. Aj. Så, superbra nu. Där var du jättebra då du var bestämd och tydlig vart ni skulle.